disse grumme ritualene der fostre tas ut, parteres, offres. Det sker også i voksenmiljøer, ganske dekadente, pengesterke miljøer. Så har det vært høyt oppsatte personer som er representert, og høyst respektable yrker på alle sett og vis. Södertälje 1993. Polisen gräver i ett skogsparti på jakt efter nedgrävda barnlik. En ung flicka har hävdat att en satanistisk sekt utfört rituella övergrepp på barn och sen mördat dem. Men polisen hittar inga barnlik. Påståendena kommer i en våg av liknande uppgifter. Barn ritar teckningar på vuxna som äter barns inre organ. Medierna fylls av bestialiska mord och övergrepp. Påståendena om satanistiska och rituella... Polisen uppges söka efter mördade flyktingbarn i ett skogsområde. Ritualmord förekommit i minst 3 svenska städer. Några år senare har det mesta tystnat. Anklagade har friats i polisutredningar och framförallt har fortfarande inte ett enda av dessa påstådda barnoffer återfunnits. Mikael Rying har kartlagt samtliga fall av dödligt våld sedan 1990. Nej, jag känner inte till något sånt fall. Tyvärr är det så att det dödas barn i Sverige varje år. Och ibland så kan det vara ganska hemska mord. Men något rituellt mord på barn har inte jag hört talas om. Men det finns en rörelse där övertygelsen om mäktiga satanistsekter fortfarande lever. Det kan ju vara alltså vissa ritualer som män kan ha. Och i den här ritualen så ska de kanske ha ett barn att förgripa sig på. I Sveriges mest inflytelserika feministorganisation tror man på satanistiska pedofilnätverk som en utbredd företeelse i det svenska samhället. Det kan ju vara en grupp män som är utklädda på ett speciellt sätt, som har vissa rituella grejer för sig, som kanske till och med drogar ner. Och det kan vara barn, det kan vara ungdomar och det kan vara kvinnor. Nej! Men denna rörelse som samlar mer än 150 kvinno- och tjejjourer över hela Sverige har också fått huvudansvaret för att ta hand om våldtagna och misshandlade kvinnor. Caroline vet vad som kan hända när detta uppdrag krockar med övertygelsen att satanister infiltrerat regeringen, polisen, ja hela det svenska samhället. Jag ville bara dö, slippa allting. Jag kommer ihåg att jag skrev avskedsbrev till alla mina släktingar hemma. Det som skulle ha varit ett sommarläger för våldsutsatta flickor slutade med en flykt. En flykt i skräck undan det mäktiga pedofilnätverket. De 2 ledarna preciserade hela tiden att detta må du tro på. Du må tro på det. Feministiska systrar, kvinnor, tjejer och övriga. Jag heter Irene von Wackenfeldt och är ordförande för ROX, Riksorganisationen för kvinnojourer och tjejjourer i Sverige. Vi är en stor, aktiv kvinnorörelse. Vi är nog den största kamprörelsen som du har i Sverige idag. Med cirka 7000 medlemmar. Och det är en stor kraft i det, kan man lugnt säga. Till Jens Orback vill jag säga, vi tänker flåsa dig i nacken. Så vi är verkligen en kamporganisation. Och vi är en opinionsbildare. Och vi är en feministisk rörelse som inte tänker tystna. Kvinnojourerna i Sverige är ideella föreningar och bygger på frivilligarbete från engagerade kvinnor. De finns i nästan varannan kommun och har sedan länge varit det enda stället dit våldsutsatta kvinnor kan vända sig. För Riksorganisationen, ROX,
har den ideologiska skolningen av medlemmarna alltid varit viktig. Det som sker i krig, det sker i det tysta i fredstid. Men när det blir krig, då är det liksom helt okej att använda våldet helt öppet. Är det ett krig? Ja, det tycker jag. Ibland kan jag säga så här att det här är vi har ett inbördes världskrig. Och det är ett könskrig. En känd tjejjour inom rörelsen har varit Bellas vänner i Umeå. De aktiva på jouren hade inspirerats av en fiktiv romanfigur som heter Bella och som efter att ha tröttnat på manligt förtryck bestämmer sig för att ta saken i egna händer. Hon börjar avrätta män. Det var med Bellas vänner Caroline kom i kontakt under en period då hon hade det som allra svårast. Det var väl att jag mådde så dåligt för jag visste inte om jag skulle fortsätta leva eller inte. Och jag ville ha någon att prata med och få lite vägledning. Caroline mådde dåligt på grund av övergrepp i barndomen. Om det vill hon inte berätta mer. Men hon har länge velat berätta vad som hände när hon kom i kontakt med Bellas vänner. Hon var 16 år och visste inte riktigt vad en tjejjour var. Hon hittade deras hemsida på internet. Där erbjöd de stöd till flickor som varit utsatta för våld och sexuella övergrepp. Och först trodde Caroline att det var en professionell verksamhet, även om jourtjejerna kunde vara aggressiva. Men för att någon har varit utsatt för övergrepp så betyder det inte att alla blir utsatt för övergrepp. Men de vände alla killar och män var svin. De var väldigt så här feministiska. Vad tänkte du när de sa de här sakerna? Jag tänkte mest att det stämde inte med min värld. Inte den jag levde i. För jag har träffat många människor som var bra. Caroline fick veta att det hon råkat ut för som liten är ett av de grövsta uttrycken för det patriarkala förtrycket. De sa att det handlar om mäns kvinnohat. Alla kvinnor drabbas av hatet. Vi utsätts bara för olika grader av förtryck. På en kvinnojour så är det inte så att jag sitter där och tror mig veta bäst inom detta område, utan jag sitter där som kvinna som lever idag i ett samhälle som har en över- och underordning. Jag är lika mycket utsatt utav det patriarkatet som vi har i vårt samhälle. Tanken att kvinnor måste förenas i systerskap är central inom ROX. Systrar stödjer medsystrar i kampen mot manligt förtryck. I Bellas vänner var också tjejer som själva hade råkat ut för sexuella övergrepp engagerade. Nu skulle de hjälpa Caroline. Hon blev erbjuden att vara med på ett sommarläger. Och det nappade jag på. För jag kände att jag mådde ändå bättre och jag ville gå steget över. Jag ville få det helt att bli klart med mig själv. Så då beslöt jag mig för att vara med på lägret. Men när Caroline kommer till kursgården är stämningen upprörd.